I should fucking crying baby with attitude. Jag ska kolla dina befogenheter så att det inte är något sånt som är där. Hello. Oh, ja, men okej. Okay. Aha. Nej, alltså det här är en bil som inte ska kunna flyga. Och han flyger på ett väldigt udda... Okej, nu kör jag. Ja, fuck. Men kolla, alltså hon kan också låta väldigt lite. Kolla, har vi ingen lampa här? Var det rappbåten? Walla. Vidar du sprit? Varför får du spritbaska för? Det finns ingen på hela världen som inte tycker att det är en bra låt. För det är en bra låt. Det är den bästa låten. Det är inte en bra låt. Det är den bästa låten. Och du vet om det. Så ljug för fan inte för mig nu heller. Oh, aj, jävla hajjäv. Men. Åh, man kan ju för fan fånga upp sin spia. Aj. Det kommer att stå jävla motherfucker och rev mitt hus. Han hade typ 8 armar. Va? Nu? Jag är inte farlig med simulator. Nej, jag tänkte väl bara, vad fan? Huvudet är så. Åh, jävla. Nej, det gick inte alls. Går du på stället eller? Jag fattar inte, Boaker eller vad gör du för något? Vem fan frågar du? Dave. Jag är släkt med han, den där Mikael Jackson. Ja. Men vi behöver inte köra på amatör. Den har du, G. Ta fram flaskan igen. Se, visa mig att du inte dricker på jobbet igen. Okej, okay, sorry bre. Det är alltså, höll på att klippa kanten på en byggnad. Jag blir fan påkörd. Kolla de här fucking parkour skillsen, mannen. Hohoho! Haha, fuck yes! Missar han dig fortfarande? Ja, mannen. Nej, nu dör. Hohoho! My bad, G. Vänta, är det ni som stänger? Alltså, era efterblivna fucking horungar. Dörren stänger sig själv och ni kollar inte ens. Bror, ska jag ta bild eller? Ja, bror. Är det spöke här? Jalla, låt oss se. Ah, Oria, spöke, det här inne. Hallå, kom med mig. Stäng inte in dörren. Stäng inte in mig. Hej, gå ut då. Ja. Ska vi åka till fucking Juan nu, eller? Ja, jag tror det. Bror, vad är det som händer i Lissabon? Ja, bror, jag död. Vart tog du vägen? Jag ramlade ner. Upp med dig, din fitta! Oh my god! Ow, what the fuck! Abo! Fy fan, vad coolt. Så då, min M-cykel. Alltså... Yo! Han stänger dörren på mig. Vart ska vi? How many people have you sent to their death? Stop it, Aiden, stop! They have my brother! Ja, skiter i! Alltså de är bra svaga, de här jävla sjömännen. Vad fan, 2 öl och jag är helt balls to the wall. Det är grov. Det är HB 55. Holy shit. Du jävla kapten. Nej, jävla kapten. Ska du börja spy igen, då får du fan åka hem. Kapten. Oh, jävla. Kolla vad bra jag kan sikta. Holy shit. Jävlar, sätta. Nej, jag ser ingenting för fan. Okej. Jag kan inte sikta. Åh, satan då. Helvete. Jag hörde ju för fan vart på. Men herre, jag kan inte skjuta. Jävlar, helvete. Hjälp mig. Och i sitt regning, helikopter. Helikopter. Parakopter. Och jävlar vilken dämpning det är på
Det är fan sjukt jävla död. Jävla lämpligt. Jävlar, ska vi bita skit ur det? Oj, oj.